Hej och välkommen till Sätt Reagera. Nu är jag här igen och jag pumpar ut film som fan. Men jag vill bara säga så här. Jag kommer göra en film om Chief of Sweden. Men för ready så hoppar vi in i introt. Så där, då är jag tillbaka och nu kör vi en Chief of Sweden och jag tror att de har varit testa Sri Lanka vs indisk mat och jag tror Sri Lanka på grund av att morsan kommer från Sri Lanka, så nu vet ni det också. Jag kommer prenumerera på deras kanal efter videon om jag tycker att den här kanalen är bra. Sen kommer jag ge dem en direkt länk innan jag publicerar den här, så de kommer godkänna den olistad. Så ha en fin dag. Välkommen till Chefs of Sweden. Idag så ska vi testa vad som är godast av indisk och srilankensisk mat. Ja. Och vi börjar här. Kan du uttala det? Tapro bana. Det är thailändsk accent. Tapro bana. Tapro bana. Vi ska in här och vi ska se vad de har att erbjuda. Det här är srilankesisk mat. Vi ska testa indiskt idag också. Så att, let's go! Då kör vi. Lump fried chicken. De är lite roliga och de filmar bra och hittills rätt roligt. Tråkig restaurang, inga folk. Han vet ju inte vad klockan var när de var där, om den var där under lunchtid, för är det under lunchtid så borde det ju vara fullsatt. Okej, då har vi precis fått in maten. Det första intrycket är sådär. Ja, jag vet inte vad. Jag vet inte riktigt vad, men så det ser ut som burk. Jo, den är dubbelt inpackad. Spännande. Det är som att öppna julklappar. Och här kom det. Det ser ändå nice ut. Det var ändå fett. Vad är det där, bananlöv? Är det det? Det vet jag inte. Jag vågar inte äta det. Kör vi. Ja, nej, jag tror det var gott faktiskt. Helt okej. Det syns att du tyckte att det var gott. Och du med. Ja, det var gott. Inte jag. Vad sa du? Sådär. Jag skulle ha mer salt. Eller? Den här är lite söt. Servitören sitter och tjuvlyssnar. Ja. Alltså, den har fina smaker. Den har fina bra smaker. Och den här har de kört lite gurk med i och något lite curry. Kycklingen är saftig, den är inte överkörd. Nej, kycklingen var riktigt bra, faktiskt. Ja, ägget. Vad sa du? Ett friterat ägg. Den här, jag trodde först att det här var ett till friterat ägg, men detta är väl någon... Det är potatis in i alla fall. Jag vet inte mycket mer. Den är vegetarisk i alla fall. Det är allt jag kan säga. Mycket smak i alla fall. Den var god. Sen så har vi den här starka såsen jag ska testa. Vad heter den starka såsen? Det är det man vill veta. Vad heter den? Den ser mer ut som en sån chili marmalad. Chili marmalad. Jam. Den är söt. Och hettan, den är inte så intensiv, den kryper på en. Men det var nice faktiskt. Vad är detta? Bröd. Vad heter de? Pappadam eller något annat? Pappadam. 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 Jag vet. Ja, de är ju roliga att titta på, helt klart. Vi ska äta dem. Han var trus på det. Ska vi äta nu så ska jag gå på review senare. Vi äter upp nu så tar vi review sen. Så ja, då är vi på plats här i Möllevångstorget och då ska vi testa kontrast. Indisk mat, ja. Han såg indisk, han... Han såg indisk ut, ja. Så det känns tryggt faktiskt. Ja. Jag hoppas det är han som står i köket. Han såg indisk ut. Ja. Halvtaskig skämt. Jag hoppas ni bygger upp den sen. Ja, vi borde egentligen haft det också. Alltså, ja. Nej.
Tråkig logga som vanligt med alla restauranger. Då har vi precis fått in maten och... Det här är riktigt trevligt. Ja, det här var nice. Mm-hmm. Då kör vi. Det ser riktigt bra ut. Riset var bra. Riset är riktigt sån indisk, separat ris. Ja. Precis som när jag har indisk ris själv. Exakt. Ja, indisk ris, ja, det borde vara indisk ris eftersom jag är på en indisk restaurang, men ja. Vad tyckte du om denna? Ja, den var mycket bra. Den var mycket bra, men är det någonting som är dåligt eller mindre bra så säg det då. Jag ser det nu helt tyst. Den har den här hettan som kommer. Fast svag, inte den bara. Exakt. Behag, rund hetta. Ja. Man känner den har koriander. Ja, den var riktigt god. Ja, den var riktigt god. Den har en riktigt skön... Alltså det är så här indisk mat ska smaka. Alltså när man tänker indisk, pulig mat. Mm. Alla ni som inte är från Skåne, pulig betyder gott. God. God, ja. Gott. Det är pulig, det är gott. Ja. Det är så här indisk mat ska smaka enligt mig. Okej. Enligt mig med. Testar vi denna. Som mör kyckling. Den kycklingen var helt... Fy fan vad gott. Helt mör. Den bara... Så att du tänder i den, den bara går under munnen. Ja, den är mycket rund. Mm-hmm. Rund smak. Rund och djup smak. En rund, rund smak. Ja. Jag gillar smakupplevelsen. Jag gillar också smakupplevelsen. Ja, väldigt stark. Ja, hon har full. Upplevelsen tycker jag. Väldigt bra. Som min kompis brukar säga. Som min kompis brukar säga. Ja, vad brukar du säga? Smak. Det smakar som mjukt bröd. Ja. Har du smakat brödet? Mm-hmm. Kommer min favoritingrediens, smör. Känner du smöret? Mm-hmm. Min favoritingrediens, smör. Ja. Alltså jag har ingenting att klaga på här. Ingenting. Nej, verkligen inte. Jag kan bara berömma. Just from the accident, this is the place for you. Ah, nice. Vegetarian. Okay. We have Indian pickles. It's a mango, lemon, chili, and it's like it has been preserved a long time. Ah, nice. With the mustard oil and chili flakes. It's not the ordinary one. Yeah. These are like homegrown. This is also chili garlic salt. You have some vegetarian dishes to test. We have this cheese and peas, Indian style typical. It's onion and garlic and some blend spice mm-hmm. together. Then this is red kidney beans, a lot of onions. Yeah. Mm-hmm. And then this is mixed veg. It's all the seasoned vegetables and cooked together. Okay. Nice. Very nice. Thank you a lot. Thank you. Enjoy. Thank you. Yeah. Det är rätt också. Ja, det. Detta här är deras egen pickle som har gått jättelänge. Prova den. Deras egen pickle. Mm. Pickle. De har picklat där. Ja. Ta nu en redig bit. Gud, så intensiv smak det var, mannen. Var det inte gott, eller? Nej. Inte? Jo, det var. Det var nej. Det var för mycket av det. Var det inte gott, eller? Nej, inte. Jo. Jag kan nog inte ta så mycket som jag gjorde. Otroligt syrlig. Intensiv smak. Det testar jag osten, då. Jag bara... Oh. Vad är det? Senapsfrön, paprika. Jag vet inte vad. Det är svårt att se vad det här... Det som smakar cut and cheese. Här har de lite lime i. Man, den är så god den var. Vilken? Mm, denna. Testa den. Har du smakat denna? Ja, smakar den precis. Vad tycker du om den? Nja, för mycket. Nja, för mycket pickle smak. Denna var riktigt. Alltså, grabbar, kan ni börja prata lite så att jag också kan göra en bra video för er? För just nu sitter ni bara och käkar och det var bara långt tråkigt. Den är god alltså. Mm, nyss. Ja. Nice. Ja.
Det är nice. Det är nice. Det var riktigt bra. Det var bara sådana han bjöd på. Det var... ja, detta här är bara sådana smakprover som har kommit ut. Ja, riktigt trevligt. Ja. Här har vi indisk potatis. Smakar den? Nej. Varför då? Men smakar den innan igen? Ja, vad fan. Det var nice. Vad var? Här har vi typ någon indisk fasol. Allting här var faktiskt bra. Alltså, ja, olika bönor. Så det indiska köket, du vet, för mig, du vet, man känner vilka kryddor som är där. Mm. Man känner att kun är närvarande. Är inte det Indien? Kärlek till stan. Tillbaka till maten. Alltså, indiska köket, det är så stort. Det är så stort. Jag kan inte indisk, men jag är inte så duktig på indiska köket. Jag kan sitta här och smaka ut allting och säga det är tillagat så här och så här. Jag vet inte. Men det var en jäkla smak. Tack att du säger det, för jag upplevde först att ni bara, åh, jag kan, och så sen liksom. Ja, men tack så mycket, då tar jag tillbaka allt jag har sagt som har varit negativt om mig. Riktigt friska smaker. Ja, så, och riktigt mätt. Den smakar, den hade riktigt grov umami. Den var god, tyckte jag. Mycket umami. Mm. Sen ska vi ta den här chilin som har tagit från Indien, alltså fröna. Den verkar nu extremt stark. Så. Very nam nam is burst on my tongue. Smoking cow. Här har vi mango lassi. Filma det kräket. Det var väldigt kort det här. Fan vad jobbigt att den här lastbilen kom där. Det smakar bra. Den här beställde vi in efteråt, mangolassi. Mm. Den var väldigt, väldigt creamy, väldigt ja. God. Jag känner den här friska mangosmaken. Jag föredrar nästan detta över milkshake. Samma här alltså. Ja, den var väldigt fresh i smaken, mm-hmm. Väldigt nice. Den här är gjord på mango, yoghurt, mjölk och sen har de lagt till lite extra socker. Bra efterrätt. Väldigt god. Mm. Oh yeah! Mm-mm. Sen ska vi göra en review sen. Ja. Då är vi färdiga. Mm. Och då sitter vi här på... Och dricker en kaffe. Dricker ett kaffe på något... Ja. Jag fick ett varmt välkomnande faktiskt. Det fick vi. Det ja. Fick vi. Inga spottlåskor än så länge. Nej, det var faktiskt väldigt bra bemötande där. Ja, det tyckte jag. Ja, det tyckte jag. Så det får vi ge dem. Vi ser kaffet också. Yeah. Nej, vad fan är detta? Jag skojar. Jag orkar inte. Oh. Jo då, det var bra. Mm. Ja, det smågade som det skulle. Ja, ja. Nej, men allvarligt. Mm, okej. Okay. Vad tycker vi om dagen? Okej, okay, vad heter de? Taprobana tror jag den heter den första. Det? Sri Lanka, ja. Taprobana eller Taprobana eller något sånt. Taprobana heter de. Nu kollar vi här istället. Skriv det, Taprobana. Det du säger själv. Ja. Taprobana. Okej, okay, vi var på Taprobana. Taprobana. När man kommer in där så var det väldigt kall energi. Bemötandet var under all kritik. Ja, alltså... Mm. När man... Jag håller faktiskt med. Jag blev fan besviken på Sri Lankas restaurang liksom. Nej, jag blir faktiskt besviken. Men då har jag aldrig varit och ätit på en singalesisk eller Sri Lankas restaurang överhuvudtaget. Så jag kan inte uttala mig om maten, men av vad det jag såg så var det skitkallt. Jag kom in där, okej, det var dött, det var inte någon där, okej? Det kan ändå vara väldigt trevligt att det inte är någon där, så det inte är helt overcrowded och man sitter och packar det som sardiner. Exakt, ja. Men när han kom med sitt bemötande så var han ganska chillig. Ja, och plus att vi fick liksom plinga på för att han skulle komma ut. Och då hade vi ändå stått där i 5 minuter innan vi plingade liksom. Ja, ja. Men det var ju vårt fel att vi inte plingade på direkt. Så var det ju, absolut. Ja, alltså, inredning och sånt var inte helt dålig. Jag tycker inte det var dåligt något där. Maten när vi fick den smakade okej. Det var inget direkt större fel på maten, men att jag skulle vilja att det smakade mer. Ja, samma smakarna. Som mig. Alltså, jag, lite mer alltså, sälta i maten till exempel, och lite mer kryddor än vad det var. Och sen att den kom ut i den här foliegrejen tyckte jag var sjukt meningslöst. Vi fick maten i en sån här folie. På en tallrik? Ja, men den folien har verkligen inget syfte. Nej, inte om du har en tallrik. Nej, för de är ändå inpackade i ett bananbladet. Så det har varit fetare att få den. Nej, sluta. Det har varit fetare att ha den i banan.
bladet direkt. Men rent matmässigt, maten var schysst. Kycklingen var god, riset var gott, alltså allting var gott. Ja, maten kan man inte klaga på. Nej, enda man kan klaga på, det var han i kassan. Han var obehaglig. Ja, och han stod... Och tjuvlyssnade. Han stod och tjuvlyssnade när vi pratade. Så jag blev så obekvämt, jag ville inte prata om maten. Det var han stod där. Han stod vid den här grillen så och bara tryckte örat mot liksom. Nej. Så han stod där och lyssnade. Mm, det var faktiskt lite obehagligt. Ja, det var lite creepy. Ja. Fast det får ni ju faktiskt räkna med om ni gör en sån här video. Att ni sitter och spelar in en film på en restaurang och så sen tror ni att inte restaurangkocken lyssnar. Det kommer man ju göra om ni är ensamma på restaurangen. Så är det bara. Det är bara gilla läget. Han kom inte ut och frågade om det var till belåtenhet och ingenting. Nej, sånt. Nej, det var liksom inte det varma bemötandet. Sa inte hejdå när vi gick heller. Nej. Så det istället, och sen så kostade det 110. Det var jävla dåligt. Om man inte sa hejdå. 10 kronor per lund. Exakt, och det var det inte värt. Inte för mig i alla fall, då går jag hellre och tar någonting annat. Hade man fått maten, du vet, och det var inte så mycket mat heller. Nej, det var det verkligen inte. Mer mat, men maten var god. Ja. Det enda som var kast egentligen, det var han. Ja, det var han. Ja, men det gör mycket. När du ser detta. Skärp till dig. Get your shit together and behave properly. Okej, och den andra, den hette... Kontrast. Kontrast. Och det är indisk mat ju. Indisk, ja. Och ja, så där, bemötandet alltså, där. Bemötandet, det var toppklass alltså, toppklass. Bemötandet där var superbra. Ja. De kommer direkt, är jättetrevliga. Verkligen får att känna dig välkommen. Ja, verkligen. Ja, han gav oss lite mer grejer än vad vi egentligen skulle ha för att han tyckte att vi skulle få smaka. Och, ja. Han ser verkligen kundens bästa, alltså verkar det som. Ja. Och det är det man är ute efter när man går på restaurangen. Blir det bra. Det var autentiskt indisk mat. Ja. Nu är jag inget proffs på indisk mat. Han var jävligt indisk. Han var väldigt indisk. Han till och med den röda pricken man är. Exakt. Då är man indisk. Ja, då är man indisk. Smakerna var lite bra alltså. Ja, det var det faktiskt. Smakerna var väldigt bra. Men nu är jag som såhär, när du kommer till ett kök som jag inte kan, typ det indiska. Jag kan väldigt lite om det indiska, så därför kör jag hellre för lite än för mycket. Ja. Hade det varit det italienska köket hade du kunnat snacka och så vidare. Yes. Tjena. När ni ska ta en video här, ni måste fråga oss. Okej. För att det går inte att ni tar en video utan att fråga oss. Okej. Och ägare accepterar inte den. Okej. Förra gången ni har gjort en video. Men nu handlar det inte om utan vi är här och dricker kaffe. Vi har varit och provat mat på andra ställen. Det går inte att ni tar en video här. Så vi får inte sitta här? Det får inte att ni tar en video här. Varsågod att sitta. Wow! Okej. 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 Ja. Okej. Det går inte att ni laddar någonting igen på YouTube utan att fråga oss. Okej, så det vi har filmat nu får vi inte ha med? Vad sa du? Så det vi har filmat nu får vi inte ha med? Nej. Vadå, blir det olagligt då eller? Fast nej, det blir det inte. Nej, det blir det inte. Nej, fan. Det är ju inte så länge. Man får lov att filma och sen att ni inte vill, det är en annan sak. Men vi pratar, ja, men vi pratar inte om er. Nej. Ja, men ni måste fråga oss. Får vi nu pratar vi bara om två indiska restauranger vi har varit på. Det handlar inte om mer utan vi dricker bara kaffet här. Ägare han ringt mig och sagt det går inte. Så. Ja. Ja. Du blev utslängd där. Ja, det vill jag inte. Då går vi och ställer oss på utsidan och så filmar vi där istället. Ja, det gör vi det. Ja. För, Wow! Det hade man ju inte väntat sig. All right. Okej, då är vi tillbaka här utanför. Vi blev utslängda. Ja, vi blev utslängda från Nutella på grund av en annan video som jag gjort som heter Nutella-kriget. Ja. Och jag, på grund av den videon så blev jag utslängd. Vi får inte lov att filma där inne. Nej. Okay. Och chefen, han hade ringt och sagt det. Ja. Men skitsamma. Ja. Kaffet var gott i alla fall. Ja, det är lilla vi hann smaka. Ja, det var trevligt. Ja. Faktiskt, denna gången så var det bra bemötande. Tiden tog ändå liksom... Ja, men sen så kom detta på slutet som gör att jag fortfarande har en negativ bild av just nu. Samma här. Ja. Who cares? Ja, skitsamma. Det var inte de det handlar om nu. Nej. Okej. Tillbaka till det. När det kommer till ett kök som jag inte kan, då ser jag hellre för lite än för mycket. Det var inte det italienska köket där jag hade kunnat snacka. Ja. Nu kan jag bara smaka vilka kryddor som är i, vilka ingredienser som är. Men mer än så kan jag inte säga. Och jag kan inte säga att det här var gott och de skulle ha lagat det si och så. Ja, istället. Men exakt. För jag har ingen kunskap. Nej. Så det måste ni tänka på här nu. Jag kunde inte ge sån... Väl detaljerad. Exakt. Nej, men ja. Men ja, till exempel... Mer än att den var riktigt jävla god. Okay. Maten på kontrast var
över förväntan. Topklass. Det var... Bra där, alltså nu har ni ju surrat färdigt en halv video om vad ni tyckte om maten. Kan ni komma till poängen? Riktig autentisk indisk mat som man och säger. Och kycklingen i de olika grytorna, alltså den var riktigt, riktigt mörk. Okej, okay, ja. Tyckte jag. Alltså, det var, det var ett av de bästa indiska, det var nog den bästa indiska maten jag ätit. Ja, samma här. Så ja, och lunchen och 5 för stjärnor tycker jag. Ja. Och lunchen kostade 106 kronor. Med dricka. Med dricka, ja. 80 kronor utan dricka. Och då stod det redan vatten på bordet. Det gjorde det, stod vatten på bordet, ja. Så att 80 spänn från lunch, det är taget för denna alltså mängden mat också. Mm. Ja. Atmosfären var bra, bemötandet var bra. Så, 5 av 5. Ja, och kontrasten hem det, utan problem. Utan problem, vad säger den indiska, många stjärnor får den av 5? Du menar den srilankiska? Srilankesiska, vad sa jag? 3 av 5. 3 av 5? Ja. Jag ger den 2 av 5. Varför nu det? Jag också. På grund av att Det var ganska dyrt för det vi fick. Ja, det var det. Det enda som var bra var maten och lokalen. Ja. Ja. Mm. Vi kickar ut han nu. Hade varit en gladare person som kom. Ja. Och du sa, hej, välkommen, var god och glad. Då hade man blivit gladare. Ja. Då hade de kanske fått men det var det som drog ner det. Kontrast. Ja, men det förstår jag. Mycket bättre om man har bemötande till ett bra läge, alltså kundbemötande. Om du har dåligt kundbemötande då blir det bara fuck off, hej då. På Mellevångstorget. Det rekommenderar vi. Ja. Men, sen är det så här, nu den här den srilankesiska, man ska inte heller döma dem och säga att han kanske hade en dålig sök. Han kanske haft en dålig dag. Till exempel som jag igår på min restaurang där jag är kökschef. Där fick jag gå runt och preppa under service för allting tog slut en efter en efter en. Och vi hade ny personal som inte alls var bekväma i sin roll. De hade kommit in i rutinerna. Men ni hade fullt upp, eller hur? Ja, vi hade fullt upp. Så grejerna tog slut. Jag fick göra nytt under hela tiden. Typ den karamelliserade löken tog helt slut. Okej, kom folk och beställde typ en maträtt med karamelliserad lök. Och vi fick inte... Så du jobbar som coach? Intressant. Det vill vi se mer om. Köra ut karamelliserad löken, för det fanns ingen. Och han i kassan... tog fortfarande emot beställningen när han egentligen skulle sagt nej, den rätten går inte att beställa. Nej. Så människan som kommer och ätit där kanske för första gången blir besviken så det här var inte alls vad jag förväntade mig. Nej, och det är klart, för de huvudingrediensen i den rätten fanns inte där. Och det kom faktiskt en igår, en tjej, hon bara jag är ditt fan, jag har kollat alla dina videos men jag är besviken att den karamelliserade löken inte fanns där. Och det är klart, hon beställde en maträtt där karamelliserad löken är stjärnan i rätt, så det blev inte den bästa. Och det fattar jag. Men kom tillbaka igen, du tjejen där, kom tillbaka, jag ska gottgöra dig ordentligt. Men sen är det ju det också, när det är fullt upp att göra, då kan man inte ge den bästa servicen. Men här som idag så var det tomt. Det var så tomt. Han har ingen ursäkt då? Nej. Nej, kanske han har bråkat med frugan. Oh ja. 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 Är du nöjd? Ja. Är du nöjd? Jag med. Ja, ska vi prenumerera på dem? Ja, det kan vi väl göra så de stiger. Så kanske de prenumererar på mig också. Så tumme upp klippet, prenumerera.